säger på radion att världen är farlig. Stäng fönster, ventiler, din dörr och gå in. Här hemma tycker du att närhet är obehagligt. För nära inpå, för svettigt, för intimt. Vi bor i ett land helt utan visioner. Och slickar såren efter dem som en gång fanns. Och ingen vet vad vi skrabbar oss om, inget håll. Ingen bostad, inget jobb och inget kapital. Polisen kommer när vi demonstrerar. För att skydda oss från andra och skydda andra ifrån oss. Men det är där hemma i soffan, det är farligt. Betedens ljus bildar vacker ljusblå fond. Jag går på gatan med brustna illusioner. Och ser en värld jag inte ville tro fanns. Inte behandla din nästa som du vill bli behandlad. Hör inte, se inte, gå rakt fram. Och när jag kommer till min vidare anställning vill chefen veta om jag jobbar extra, jobbar svart. Och när jag är där så är det hon som har kontrollen. Hon vet exakt vad jag gör, hur länge och hos vem. Verkligheten flagar, det börjar lukta ruttet. Bakom ditt smink och under din parfym. Kanske är det dags att låta såret läka öppet. Lätta bandagen, låt solen komma in. Dan din dan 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 dan. Vi kan bryta oss ut och bilda nya lagar. Där rött är rött, svart är svart och närhet finns. Och vi som bodde där, vi kunde höja blicken. Lär oss varandras namn och våga se. Och kanske skulle inte den världen vara vacker. Men fin, och det skulle räcka långt. Vi kunde börja, bara några stycken. Vinka likt kungen från min balkong. Vad de säger på radion. Att världen är farlig. Men det där ska du allt ha med en rejäl ny basalt. Inte ta det fullt så allvarligt. Ja, det är inte cancerogena hjälp. Det är inte cancerogena ämnen i allt, ska det vara. Typ i chips och sånt där. Vad var det? Ja, men det var chipsen som jag läste om sist också, faktiskt. Och salt, mycket, mycket salt. Akta för chipsen. Ja, de säger på radion att världen är farlig. Men det där ska du allt ta med en ren i basalt. Inte ta det fullt så allvarligt. Är det inte cancerena ämnen i allt? Enda cancersvulsten på den här samhällskroppen är högerpräster och de som ger dem rätt. Men det är vår låt, flickor, kyssta flickor. Här finns inga offer och ingen slutstation. Men det är vår låt, flickor bliva kyssta. Här finns inga offer och ingen slutstation.